För att främja sammanhållningen är det svenska språket och vår gemensamma kultur viktig. Därför föreslår kommittén public service-företagen att de fortsatt ska erbjuda ett varierat utbud på det svenska språket och ha ett särskilt ansvar för språket och dess ställning i samhället. Vi föreslår också att språkvårdsfrågor ska beaktas i högre grad än tidigare. Det är viktigt, inte minst då vi ser att det svenska språket utmanas på olika sätt i det splittrade samhälle vi lever i. Public service ska vara en garant för att värna just vårt gemensamma språk, svenska. Det är ingen hemlighet att Sverigedemokraterna länge drivit frågan om en sammanslagning av bolagen, vilket vi också pekar på i utredningen. Även om det inte har funnits med i direktiven, eller snarare att det har funnits i direktiven att vi inte får föreslå det, så menar vi ändå att vi uppger eller uppdrar åt regeringen att utreda frågan om just en sammanslagning av bolagen. Och det är också naturligtvis med hänvisning till det som vi har lagt fram den medelstilldelningen som vi just nu föreslår. Bolagen ska ägna sig åt sin kärnverksamhet, vilket jag menar skulle vara helt möjligt även med mindre pengar än det som nu föreslås. Mitt förslag om medelstilldelning var naturligtvis under den fördelning som nu föreslås. Men som sagt, ingen kan vara helt nöjd när fyra partier ska komma överens, vilket vi nu också är. Och det är väl det glädjande med dagens budskap.